Alltså, och det här är inte en riktig. Det är ju fan halva dig. High grieve first. We're gonna have barbecue for the whole family. It's gonna be a hell of a reunion. Let's do this, guys. Nu snackar vi! Sveriges största hamburgare. Nej, nu överdrev lite. Nej, jag tror inte du gör det. Du tror inte det? Nej, jag tror typ inte du gör det. Jag har sökt runt om det här. Vad jag kommer fram till, eller vad jag får fram, då är Sveriges största hamburgare på 5 kilo. Ja, det är så. Ja. Men vem? Och även om det är med kött eller om hela hamburgaren väger det. Jag vet inte riktigt. Nej, men det är målet. Det är målet. Men jag tänker liksom då, om den här blir jävligt bra så gör vi ju en ännu större gång. Ja, absolut, absolut. Absolut. Det är bara att mata på. Mata på. Mm. Så jag och Joppe ska göra en jäkligt stor hamburgare idag. Det här hamburgerbrödet ska vi göra en hamburgare av. Jag vet inte, jag tror den här väger 400 gram, eller den gör det. Det här är ett specialdesignat bakat bröd just till den här videon. Vilket är helt sjukt. Vi har faktiskt en hel låda här. Kan vi få fram lite andra roliga... Ja, men vi har liksom 8 stycken sådana här. Ja, jag tror det var 8 stycken sådana här bröd. Och jag vill bara demonstrera studsen. Brukar prata om studs. Det är som en studsmatta här. Alltså det där är helt sjukt. Liksom... Men alltså kolla studsen. Din studsmatta. Jag måste bara ge en stor shoutout till Kringlan Bageriet i Orminge. Det tror jag. Som har gjort de här bröden riktigt schysst. Och det är de som gör hamburgbröden till BAP. Så det här är liksom bra bröd. Vi snackar inte liksom, det är ingen liksom max friskobröd. Nej. Och det här är min mage liksom. Jag har en ganska stor mage. Kolla liksom. Det är ett bra bröd. Och till er som inte förstår, alltså 400 gram i bröd, det är jävligt mycket. Det är mycket bröd. Så idag ska vi göra en hamburgare som är väl, alltså vi har ju typ lowkey drömt om det här väldigt länge. Ja. Att göra en riktigt stor hamburgare. Vi har haft den här idén i typ 2 år. Det bara kom något skämt där vi sa att vi borde göra det här. Och nu står vi här. Från början skulle vi göra en hamburgare och då skulle brödet vara så här en pizzadeg typ. Ah, eller så här tacobröd och grejer var det snack om. Men nu har vi ett riktigt bröd så det känns riktigt nice. Det kommer bli jävligt kul. Så jag tänker att jag och Joppe drar iväg till Martin Servera. För där har de så här sjuka så här köttgrejer och så vidare. Ostar, majonnäser och så här 1 kilo grejer. Så vi drar dit, handlar lite och sen fan blir det grill. Här har vi lite av en favorit i repris. Här köpte jag min Hellmans Mayo inför 30k calorie challenge. Det är de här mängderna vi behöver. Ja, du känner det? Ja. Den här. Här är den. Ja, det är några 100 laxkalorier alltså. Men det här är sånt där man bara ser i restauranger som man så här drömde om att ha hemma liksom. Ja, exakt. Vi bara, alltså fattar du av fest, laga 150 burgare och bara ta och bara sleva på. Mayo efter mayo efter mayo. Mayo, ost och kött. Vi håller det enkelt. Vi håller det jävligt enkelt. Ja. Men vi utgår från den här bara. Vi kör den här igen. Kolla, den här tycker jag bara är chill. Vi har ju ett problem. Hur ska vi göra mosten? Jag tänker att vi får lägga upp en jäkla massa. Ja, exakt. Man lägger ju, det får bli som alltså ett pussel. Den ska ju vara så orange som det bara går. Jag tycker den här ser typ rätt nice ut. Annars har vi, och den här är jävligt orange. Jävlar, det var den här bra ut. Riktigt så här tasty står det till mig bara. Alltså den här måste vi köra på typ. Vilken är mest orange? Ja, det är den här. Det är den här. Den är här. Vad ska du ha för burgaren? Han ser den stora lådan ner eller? Alltså, det här är inte en ryggbit. Den är fan halva dig. Den är tung också. Alltså, oh, kolla fettet här. Kolla mycket fett det är på den här. Entrecô. Alltså det här är helt stört. Det här är ju liksom... Det här är ju för fan en ko. En hel ko. Jag har varit här 3 gånger varje gång jag är här. Det är så här, det är som att det är julafton. Alltså det är stört. Det här är stört. Tänk om vi skulle komma ut som veganer helt plötsligt. Nej, men vad säger du? Nej, okej. Den är polsk också. Polsk? Ja, den kom från Polen. Är det bra eller? Alltså, Polen kan sina grejer liksom. Ja. Då tar vi 2 sådana här, då blir det 5 kg. Polsk och svensk. Tänk lite ekonomiskt här. Inte gratis att börja på 5 kilo. 10% fett, lägre än 20%. Alltså, det kan ju också vara 10, men alltså... Men vi vill ha mycket. Exakt, ja. Så det blir polsk. Den här, Joppe. Den där är sjukt. Hej mamma. Nej, det är bra. Nej, vi ska bara grilla lite burgare. Jag glömmer alltid att köpa kol när vi ska grilla. Min farsa sa, köp inte en stor säck nu. Cirka 10 kilo. Jag känner mig som en hillbilly. Jaha. Så här, vi kommer här, har lite brännsprit, grilla. Har precis jagat, har med oss 5 kilo kött. Ja, just det har vi. Typ 2,5 kilo mayo, eller nej, hur mycket är det? Jag vet inte. Some moonshine. And some mayonnaise, like 5 kilograms of high grieve first. We're gonna have barbecue for the whole family. Gonna be a hell of a reunion. Let's do this, guys.
Åh, lite sol också. Just det, vet du vad jag kom på nu? Nej. Vi sa ju i en video hur man öppnar de här. Och det var någon i kommentarsfältet som sa hur man skulle göra. Eller jag kommer inte ihåg. Han skickade en video. Ja, men jag har glömt bort. Ja, man. Jag kollade på den videon. Och jag har glömt bort också. Det var något sånt där. Det var något smart. Typ så här. Man ska dra runt. Där ja. Vi fortsätter på tomtetemat här. Säcken full av guld. Smålan. Stora puckar. Där ja. Ett fint, jämnt kollager. Ni har varit med förut. Snålampe. Fan, det där jävla barnlåset som man fastnar på varje gång alltså. Marinera kolen. Och jag vet att det kommer komma någon tomt som säger: ni använder för mycket tändvätska. Jag bryr mig inte. Det ska smaka lite kemiskt. Det ska marinera in i kolen. Det är ju melodin med hela hamburgaren. Ja. Och den här doften, den här kemiska bensindoften. Den lever du på? Ja. Nu flyger vi. Jag tror inte det räcker. Light it up. Nice! Fan, det är ju det, det är vädret alltså. Ja. Nu då. Jag kan på taktiken. Så ja. Nu snackar vi. Oh, jävlar, jag känner ju doften så att säga. Ja, det är ju kemetyl. Kemetyldoften. Så ja, kör vi. Flyger på. Få lite fjut för den här. Var det snålt eller? Nej, kör på lite till för fan. Såja, nu snackar vi! Där ja! Också, kontra den här kylan. Vi står i 10 minus just nu. Jätteskönt att stå här. Där får du inte från en stekpanna. Du får ju liksom inte den här värmen, känslan. Och vi har en ny location också. Vi står på framsidan nu. Ja, just det. Så en skön view över fotbollsplanen. Snön och grejer. Bara en bärs och en lite större mage som saknas. Men jag tänker att vi går in och kramar lite kossa eller? Ja, kossan ska kramas. Man behöver mycket redskap när man ska göra. Man kan inte bara ta en vanlig gaffel härifrån och bara latcha med den. Stora brädor till stora grabbar, till stora burgare. Här kör vi. Ni kanske sett den innan. Använt den en eller två gånger innan. Barbecue Master. Där är vi båda idag. Så den här rackan kör vi. Sen har vi en till också. Och här står det Samuel. Står ni bara. King of the grill. Det är kul att höra det. Vi ska börja med att kutta brödet. Nu får vi inte fucka upp här. Jag tänker att man kör här. Alltså du, tänk efter nu. Det måste vara rakt. Kom en sampa rakt. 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 Fokus. Ja, den bort lite... Helt okej, helt okej. Det är ändå bra, det vill säga. Nice! Vi lägger den här, för de här ska vi krama kött på. Och nu är vi grisar, Joppe. Du undrar ju lite, hur ska vi flippa burgarna? Ja. Kommer att ha stora puckar. Nu väntar här en sekund. Den här jäveln ska vi flippa med. Du hade gjort pizza på den. Jo, exakt. Så den här jäveln, men den är ändå bra, tror jag. Alltså, vi är så jävla utrustade. Ja. Det är stört. Vi måste krama burgare. Eller vet du vad vi måste göra först? Mäta. Vi måste mäta. Okej, shit. Hur gör vi det här? Hur mäter man? Jag tänker att vi gör... Jag vet, jag har inte riktigt någon kunskap kring det, men jag ska vara helt ärlig med Du, jag tror att du ska... Det kommer ju rinna som fan. Den är blodig den här jäkeln. Jo, men det ska den vara. Okay. Vi får brösta blod liksom. Kolla här. Det är blodrännor. Ja, exakt. Det är blodrännor. Det är till för att blodet ska rinna ner. Exakt. Det är skitbra. Som ett avlopp liksom. Om man tar typ... Du kan din grej alltså. Men nu är det riktigt freestyle här. Shit, har du jobbat på restaurang eller? Nej, men praktiserat har väl gjort. Alltså det är... Det är bra polskt kött. Det är det, absolut. Tänk att man bara kör lite ögonmat. Den blir nog typ så här tjock. Beroende på hur många vi vill göra, känner jag. Det blir liksom, för de som undrar, det blir ingen smashburger direkt. Nej, det går inte att göra en smashburger då. Det är helt omöjligt. Nej, så det blir tjocka, lite fula puckar liksom. Hör du ljudet? Nej, vänta. Bara, allt bara vibrerar. Där, ja. Ah, där har vi det. Men alltså, är den här okej eller? Alltså jag tror det. Bara för att liksom ha någonting att jämföra med. Det här är liksom min hand. Den är stor. Ja, väldigt. Alltså... Ja, du behöver inte visa din hand som är större än min. Men då gör vi sån här. Så vi sätter på en timelapse. För nu är... Ja, den är full rulle där ute. Kanske man inte ser, men... Nej, men den håller på. Han arbetar tystnad. Ja. 2,5 kilo är ett sånt här paket. Så vi har ju totalt 5 kilo kött idag. Nu kör vi. Ja, nu flyger vi.
sex puckar borta, eller hur? Vad ligger kilo per puck på? Det är ungefär 800 gram per puck. Ja, och snabb matte. 5 kilo delat på 6. Jag freestyler som fan med min... Ja, men det är typ 800 gram. Ja, men vi är någonstans runt 800 här, jag tror. Ja, jag tror, ja, absolut. Ja, han bara väger! Där är... Ja, det är bra. Nice, grabben! Vi kommer få plats med 3 puckar i taget på grillen. Och vi är 6 puckar. Så vi får se hur vi gör det här. Jag tror nästan jag lägger på med händerna nu. Gör typ det. Och vänta, alltså, nu ska vi bara, om vi ska tänka efter det här. Ja. Ser inte den här jäkligt varm ut? Jo. Fast vi måste efter... Lägg dem, vi lägger dem på sidan. Ja. Alla 3 runt sidan. Känner du doften? Åh jävlar det luktar. Jävlar vad det luktar fotbollscup, ja. Så här grill. Ja, riktig fotboll, ja. Shit, jag visste att det skulle bli sådär, men... Mm, där är det, ge lite känsla. Känsla, okej. Okay. Lite salt. Alltså det här är så jävla sjukt jobb. Det här är helt... Så där, jag kommer gå in och hämta olja. Vi ska olja in den här spaden. För det alltså, fastnar så jävla mycket. Alltså lallnivå 2000. Det här också. Fan. Det börjar lukta lite bränt, va? Eller bränt och bränt. Det börjar lukta hamburgare. Men jag tänker liksom hur snabbt och kort vi har på våra i vanliga fall. Nej! Nej! Vänta! Snyggt, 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 snyggt. Kom igen, kom igen. Där ja! Där ja! Bra, bra, bra. Och det är så mycket eld och det är så mycket... Men det är yta. Och det är nog... Det är yta. Jag hade nästan kunnat vänta lite. Den där lade jag på först, va? Ja. Då väntar vi lite med de andra. Men jag tror att det är jäkligt varmt här i mitten, alltså. Ja, det är dock sant, alltså. Kom igen nu, Svampar. Kom igen nu. Fokus, fokus! Kom igen! Där ja! Du har den, du har den! Jävla bra! Yes, yes. Fan vad snyggt! Så jävla vackert! Fan, man skulle köra på en gasol. Oj, vad sa jag för någonting? Snyggt! Shit! Bra! 10 poäng till dig, Sampe. Tack så fan! Kul att höra, kul att höra! Fokusera, fokusera! Fokusera! Ja! Där ja! Du gör det fan bättre än mig, alltså. Den här jäveln är svår, alltså. Kom igen, Joppe, du har den. Du har den. Nytt PB, kom igen. Där ja! Där ja, fan vad bra. Fan, alltså kolla ytan, det börjar bli någonting. Ja, ja, det händer grejer. Och så är det smashburger. Smashburger, snyggt. Det är smashat. Ser du, orange den här osten är ute i snön. Det är helt sjukt. Varför är jag förvånad över att det går så bra? Jag trodde att vi skulle liksom, det skulle bli katastrof. Det är bara, ett problem är bara att halva pucken är, ja. Tips och tricks för Joppe, när man lagar för vänner och så, man ska visa att det är skitbra för burgare. Lägg alltid osten på den dåliga sidan av stekytan så ingen ser. Oj, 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 jävla barbecue! Wow, yta! Oh, jävlar! Alltså, varför blir det bra för? Det blir ju bra! Vill du gå där i racken? Fan, det är snart dags med klister och... Ja, eller? Ja, ja, det är det. Det är det nog. För man måste ju vila och bli klara i mitten. Damer och herrar, vi har kommit till den roligaste biten. Eller inte den roligaste, men typ den roligaste. Och det är att lägga på guldpengarna på köttet helt enkelt. Här var en jävla klurig variant att öppna. Nästan svårare än grillpåsen, vill jag påstå. Och shit, om man kommer in i osten direkt, ingen så här papper eller plast. Oh, shit. Då vet man att det är fabrikat. Det är bara... Alltså ser du hur liten den här blev? Den här får ligga längst upp, alltså. Alltså man behöver typ en jävla gasmask förstå, alltså. Bara för tillägga så jag är på def just nu. Ja, du är på def? Ja. Du är på def? Ja. Ja, just det. Ja. Gör det bra eller? Så här... Alltså jättesnyggt. Ja, ja. Jättevackert. Nej, mina ögon! Fan, det ser ut som guldtackor. Ja, det är guldtackor, men det är det. Det är ju guld för mig i alla fall. Sen vet inte jag vad ni andra satt på för valuta. Åh, nu börjar den smälta lite här. Nu ser det faktiskt ja. Nice ut. Ja, ja. Så, det här är de första puckarna. Jag tror fan jag rullar in med den nu. Jag kommer lägga den här i ugnen nu. Vi kan faktiskt följa med in här snabbt. Hör du ljudet? Så här har vi ugnen på 100 grades. Så jag tänker att vi... Ja, så där. Och att lägga in i ugnen är ingenting vi vill. Men vi ser det nästan som ett måste. Ja, det är ett måste. Den kommer ju...
Ja, annars. Okej, fy fan. De här kommer ju smälta lite i ugnen sen också. Ja, jag kommer jävligt rädd att den här har bränt sig nu, men... Åh, jävlar, kommer under grann. Jag vågar inte kolla under den alltså. Ja, där ja. Oh my god, vad den där var kylig. Tack. På den största. Aj. Här har vi rektangeln. Nej, men dra åt skogen, vad nice. Nya dag så kan jag ju köra lite välvalda ord så här när vi står och grillar. Det är många under coronadepressionen som... De mår dåligt helt enkelt för att de sitter hemma, gör inte så mycket. Det är vinter, det är kallt. Svaret är ju nästan alltid grillen. Och grillen är en sån sak som man kan göra utomhus. Du kan ta med mormor och morfar när som helst. Du får värme. Och värmen är inte bara fysiskt, utan den går också in i själen. När jag står här och flippar de här Circus 1 Kilos Paris så blir jag varm i själen. Och jag tror att alla behöver lite grill i sitt liv. Och skulle det vara så att det går snett i livet och du inte äter kött, så kan man lägga på majs, man kan lägga på så här surkål, kanske morot och sånt där. Halloumi. Så ta mitt råd och gå ut och grilla lite nu i vinter. Ja, hur är känslan nu? Mår du bra? Jättebra. Eller? Alltså, kände du lena de här? De här var jättebra. Alltså, det är sånt... Det var snabbt igår. Har du jobbat på en fabrikat innan? Fabrikat? Nej, men jag har gjort en del liksom. Det är liksom de bara glider av. Kolla, jag kan liksom göra så här också. Okej. Okay. Sådär då. Snygga puckar så att säga. Ja. Så, vi kör. Där. Lägga på den där, den ska in i ugnen. Det här ska gå snabbt. Nu är vi inne. Vi är klara ute. Så vi har de tre senaste puckarna. Ligger här. Så här ser det ut förresten, om ni inte har sett. Jävlar vad det ryker. De ligger där och bara försöker få en liten skön värme så länge. Medans vi ska bygga hamburgaren. De här har legat inne i ugnen ett tag nu. Men som ni ser, osten ser väldigt ful ut. Därför ska vi smälta lite ost nu. Det här kan bli en flock. Vi har ingen aning om vad som händer. Nej, jag vet inte vad som kommer hända. Jag tror att det ska vara jävligt snabbt att röra om alltså. Ja. Typ att man kanske skulle ha så här något grädde eller något sånt här, jag vet inte fan. Kanske mjölk eller lite grädde på pyttelite typ. Laktosfri vispgrädde? Ja, kör lite vispgrädde. Så är det bra. Ja. Så där. Det smakar. Vi har ingen aning om vad vi gör just nu, men jag ser att det... Det börjar hända grejer där nere. Så där. Vad fan, jag sa att vi skulle mikra. Okej, update, hur går det? Ja, men det nu ser det ju nice ut. Kolla. Oj, jävlar du. Satan. Det är ett helt paket, eller så här en hel, ja. Jag fattar. Jävligt nice. Mm. Okej, så där. Då har vi kommit till den absolut sjukaste biten. Åh, jävlar vad den... Det är liksom... Ja, snö. Den roligaste biten, tror jag, overall, om jag ska vara helt ärlig. Vi ska bygga. Hur gör vi det här? Majo. Ja. Toppen. Någon gång här och där, kanske freestyle. Någon gång här och där freestyle. Den här är på 1 kilo, 850 gram. Ni kanske har sett den från en annan video som inte kom upp för så länge sedan. Eller som kom upp för inte så länge sedan. Tjena, jag som är Åsa och jag är matat. Nu är det dags för skolmat. Lite majo till Joppe. Sjukt du är. Sjukt du är alltså. Räcker det här? Räcker. Hör du det där ljudet? Fan, jag börjar bli lite nervös. Vi börjar ju gå mot ett slut liksom. Ja, det är... Det är dags nu! Det kommer droppa som fan. Om jag bara kan få dem en tallrik. Okej, så. Jävlar vilket ögonmått vi har. Jäklar, det funkar ju! Det blir bra! Kommer den loss? Den lutar. Den lutar. Åh, fy fan, Joppe! Ser det slut? Nej! Oh my god! Vänta. Jag löser. Okej. Fy fan, vänta.
Jag tror det finns grillpinnar, vänta. Joppe, ja. Nu håller du positionen. Håll i den. Ja! Hallå, du vill se till. Hallå. Nej, nu. Hallå, hallå, nej, nu. Kom. Den glider. Okej. Okay. Det är den underst. Måste skjuta hit den. Så. Det är den underst. Ja, okay. Så. Hallå. Det där är skitvarm vakter. Fingret. Du måste ju hålla i. Okej, smet ut den där. Det var typ onödigt. Skitöflödigt. Vad är det här? Varför har du gjort det där för? Vad tänkte ni? Att du skulle såhär rinna ner så här nice på kanterna och... Jag håller det, ni byter. Är du redo på det nu? Okej. Ja, kör. Oh my god. Det är ett monster jag har skapat. Vi har skapat ett riktigt jävla monster. Den är så jävla stor. Nej, den blev större än vad jag förväntade mig. Det där är väl ändå rätt okej, inte? Absolut. Det är lite kebab över det. Ja, det är lite kebab över det, va? Sådär, jag tänkte det var sådär det skulle vara, men okej. Okay. Nej, men jag tänkte bara på något sätt, liksom. Ja, vänta. Lite bröd också. Mm. Var den? Bra. Vad tycker du? Åh, jävlar! Min bit var lite bränd. Ja, min med. Lite också min. Du måste få med lite bröd och majo. Ja, det är så. Ja. Polskt kött i sin ära. Ja. Verkligen. Och sen blir det lite kompakt i den här formen. Mm. Om man ska vara sån liksom. Ja, men det här var bra. Absolut, alltså liksom, ja. Beror lite på vilka vänner man har, men bjuda polarna på det här liksom. Hur nöjd är du med helheten? Alltså utseendemässigt och sådär. Alltså typ 9,5 av 10. Ja. Jag trodde inte att det skulle gå så bra. Nej, inte jag heller. Den skulle liksom kunna vara stabilare. Alltså, och nu får ni tänka på att vi två, alltså hobbykockar liksom, lallare. Mm. Vi har inte liksom de perfekta verktygen och resurserna för att göra det. Nej, vi är bara freestyler. Ja, två pers liksom som har gjort det här. Om man ser på någon så här amerikansk så här video, då är de säkert så här 20 pers i team som ja. Hjälps åt. Oh, du kör därifrån, det där gillar jag. Nej, jag joinar också på typ 9 av 10 alltså. Det är ja. Jävlar, alltså det är som en tårta alltså. Jag tror fan jag är väldigt socialt också. Ja, väldigt vi sitter socialt. Här liksom, skär av lite av den här, snackar, ta en tugga. Alltså man måste ju ta lite, om man ska äta den här så måste man ju ta lite bröd. Matcha liksom. Ja, jag tror jag har kött nu, men det var nice med bröd också liksom. Det blir ju mest kött. Ja, jo så är det ju. 5 kilo kött, 400 gram bröd. Man känner att det är bappbröd. Ja. Det känns som att man är lite på bapp nu. Den största hamburgaren jag sett i IRL. Ja. By far. Ja, verkligen. Det är nu vi kör så här helt random och bara käkar upp hela hamburgaren i videon. Det blir nog bra. Talkshow samtidigt som vi äter och... Muppang. Ja, muppang. Och sen är det helt slut. Också, jävligt bra ost. Ja, det tänkte jag faktiskt säga. Alltså, den här osten gillar. Skulle jag lätt kunna köra vanliga fall. Ja, det är riktigt nice. Ju orangeare den är desto bättre. Jag skiter ifall det är färgämnen i den. Alltså... Ja, alltså helt ärligt. Jag håller mig också med. Tar jag lite bröd. Mm, mm. Sådär. Vad hände i vårt liv? Oh. Som fick oss att hamna här med den här. Och bara, men vi gör det här. En jävla dippsås här uppe liksom. Och så bara, ingenting bara såhär bara. Till den som kollar och känner att jag vill också testa göra det här. Om vi får sätta våra egna regler lite här. Det är inte okej med nötfärs. Nej. Gör man en sån här hamburgare, då är det högreven. Och fan inte blandfärsen, den är helt bannad. Alltså då är det folk som gör hamburgare på blandfärs. Hör du det? Det är också konstigt för att då är det liksom såhär, visst gör en kycklingburgare eller något sånt där. För att typ såhär, men... Vad vill jag? Kossor är dåligt för miljö. Men då blandar man bara, det blir liksom ingenting av något. Nej, alltså, det är som att... Det är både och, det är ännu värre. Det är som att vara vegan och världens största köttätare liksom. Vad gykossan har ju typ haft det bäst egentligen. Ja, om man tänker så här. Ja, alltså den är vill liksom... är man riktig djurvän? Ja. Då så man... kör man bara wagyu. Wagyu och djurkött. För att
Då får ju kossan leva och kossan får ett liv, vilket den inte får om ingen äter kossor alls. Ja. Så den får ett liv och den får ett jäkligt bra liv. Lyssna på musik, den blir masserad, den får dricka öl. Det är ju så, det är ju fan sant, de har ju haft ett bra. Det är det som att jämföra med att eliminerar fattigdom i kossvärlden. Alltså om man bara äter wagyu, för då kommer alla kossor leva bra. Det finns ingen kossa som lever dåligt. Nej. Om det enda marknaden som finns är wagyu. Ja. Ja, men det, vi siktar mot att det bara ska finnas wagyu-kött liksom. Ja. Ja. Ja, vi har kommit på något helt nytt. Ja, det här är ju helt revolutionerande. Och alltså, eftersom flera marknader öppnar, pressar ner priset. Ja, det är fan sant. Det är lite overpriced med den där wagyuen alltså. Ja. Det vill jag ändå säga. Alla kanske inte har råd att ta wagyu, och då blir det blandfärsare. Ja, men bra snack här nu. Det blir en mukbang. Ja, det blir en mukbang här. En politisk mukbang. Alltså, det är inte en slump att solljuset går mellan träden, allting, och träffar början. Jävlar, vad sjukt! Sådär, du käkar upp, Sampe. Ja, alltså, det var inte så farligt alltså. Ja, min mage alltså, den är ändå full alltså. Ja, fan. Synd att minneskortet dog när vi käkade upp den. Exakt. Alltså, men det var gott i alla fall. Du, jag tänkte liksom, om vi vill ha en efterrätt. Jag har ju faktiskt en... Ska vi se. Jag har ju här också. Jag har en... Ah, just det. Här. Oh! Fan! Jag tänkte säga att jag hade 5 kilo till höger där. Något jag vill ha det. Ja, men jag är lite sugen. Jag är lite sugen. Men där kan vi ta en shot, slick upp. Den där skulle vi köpa med från början. Grejen är att jag har haft den här i frysen där nere i en sån här stor box i flera månader. Och det blir hål i plasten till den här högerkorven då. Och det har kommit in massa så här frost och vatten typ och grejer. Typ så här, så den har fryst, själva köttet har fått en frysskada. Så den har blivit helt vit på vissa ställen. Så jag vet inte om det är dåligt. Om det är någon som har koll på kött får ni gärna skriva i kommentarerna. Om det går att äta ändå. Jag vill inte visa nu för den är helt jävla blodig. Men på vissa ställen så har den stora vita fläckar. Som är liksom isfläckar. Det är typ det. Vad tror du, experten bakom kameran? Alltså, jag har ju alltid varit lite... Såhär, äter allting liksom. Faktiskt system liksom. Ja, så jag har liksom inte direkt luktat på all min mat så att säga. Nej. Och det har ju slutat med en annan måsgiftning. Ja, du har gjort det? Ja, så det där är tveksamt. Jag skulle säga 50-50. Ja. Ja. Alltså jag kanske lite ute och cyklar, men jag kan ha fått lite kossaft här. Ja, fan vad blött det är så. Vad kände jag då? Luktar fan blod alltså. Men vad har vi lärt oss av den här dagen då? Att vi faktiskt kan göra jävligt stora burgare. Ja, det är inte bara goda utan stora också. Stora också. Det är lite tråkigt, jag kollade på footaget för en stund sedan och så här bilder vi tog på kameran. Man ser inte hur stor burgaren faktiskt är. Nej, vi skulle ju haft en referens. Ja, vi skulle nästan gjort en liten burgare alltså, som och ställt bredvid så folk hade förstått. Men det är, jag tycker ändå det blir bra. Det är liksom 5 kilos burgare. Ja, alltså i nej. Kött. Ja, i kött. Sen är det med bröd. Jag vill säga att den väger ju 6 kg typ totalt ish. Ja. Och alltså 6 kilo. Alltså bara en hantel alltså. Det, ja, du vet det ju. Är stört. Det väger, ja, alltså brickan när man gick och var. Ja, det är nu vår fråga till er egentligen. Vad vill ni att vi ska göra för experiment nästa gång? Vi tycker det är kul att testa på sånt där. Verkligen, vi måste pusha gränserna. Ja, jag känner det. Alltså så här, absolut vi kan göra större burgare och så vidare. Men finns det något annat man kan göra? Kom gärna med lite spännande idéer. Det kan vara hur jäkla crazy som helst. Vi är down på det mesta faktiskt. Men tack för idag. Bra grillat. Jävligt bra.